Ingrid Betancourt var presidentkandidat för det gröna partiet i Colombia när hon kidnappades mitt under valrörelsen 2002. I juli i år fritogs Ingrid Betancourt. Hon var engagerad mot korruption och för fred och demokrati i ett land där det är en stor personlig risk att vara politiker i opposition. Hon är och har varit en förebild för väldigt många gröna politiker runt omkring i världen. Och jag beundrar det mod hon visar när hon väljer att ta upp den här politiska kampen i ett land som Colombia. Och det valet hon gör blir inte heller lättare av att hon dessutom är kvinna och mamma. Nu börjar filmen.